Tjena Matilda! Hej! Läget? Bra, själva. Det är jättebra. Jag tänkte att vi skulle piffa upp den här långklänningen med lite smycken så att det ska kännas ganska flådigt och kommer att vara ganska mycket guld. Så det känns verkligen så lyxigt. Så jag tycker att vi börjar med ett halsband, en guldkedja som är ganska tjock med stenar och som man ändå får igenom den här gråa färgen på klänningen. Så tar ni inte först allt för mycket, men ändå ganska massivt smycke. Sen tycker jag också att vi skulle kunna jobba med något hårsmycke. Fint att man får upp någonting som händer liksom på huvudet också. Mm. Och så fångar man upp det guldiga på båda ställena. Sen är det fint också att man kan fånga upp, tycker jag, just med accessoarer, fånga upp det i make. Kanske hålla läpparna, men man jobbar med brons eller lite guldiga toner i ögonskugga. Till det här tycker jag passar ett par örhänge. Här är också samma sätt där. Man jobbar med genomskinligt som man jobbar på halsbandet så att man får in. Men ändå så jobbar man med guld. Och här byter man också lite stil. Mm. Fint, så anar man bara örhängena. Här behöver liksom, när du har sånt hår så tycker jag det är fint att man inte behöver framhäva örhängena jättemycket. Man kan hålla dem så att de håller det lite diskret fast ändå så finns de där och ändå ganska stora. Sen tänker jag just på så här armband, så kan jag tycka det är fint att få in kanske någonting som sätter sig över klänningen just när det är lång arm. Sen tycker jag att man kan fånga in den här gråa tonen. Jobba med en ganska enkel ring, men ändå ganska stor. Så får man in både guld med färgen där genomskinliga, men ändå håller man ihop det. Jag tycker det är fint att hålla det lite så. Ganska går ton i ton, man får in lite vitt till den här gråa långa klänningen. Så här tycker jag att ni kan använda er precis just av hårsmycken. Kunna göra en hel, man kan ändra en look ganska mycket genom att man får in små etniska element. Men man fångar upp det med det här stenar som är genomskinliga. Man fångar upp klänningens färg, här grå. Jobba med vitt till grått och guld, tycker jag passar jättefint ihop. Och en ring som är ganska stor men ändå enkel i sin form. Örhängen, jobba med genomskinligt där också. Ett par lite tuffare örhängen som får byta av just det här glamorösa. We'll be right back.